Det digitala informationssamhället är redan här. Och för de som inte är uppkopplade kan tillvaron vara lite mer opraktisk, lite dyrare, lite mer oinformerad. På KSM-labbet på Norrköpings stadsmuseum skruvar studenterna frågan om informationssamhällets baksidor tre varv till i utställningen En digital agenda. Ett deltagande baserat på informationskompetens och lojalitet. Våra två i särklass viktigaste. Ett av de tre bildspelen visar en obehaglig utopi. När visionen om det genomdigitaliserade samhället blivit en mardröm. Enkelt gjort, ja visst. Men det har även tidigare gjorts lyckade försök att med enkla medel manipulera folket. Kan idag alla känna oss stolta?